to see the dawn of a new beginning. Tor-Arne, så var säsongen igång. Vad kan du säga om vår premiärmatch mot Värnamo? Ja, jag är nöjd med mycket faktiskt, även om det är förlust. Och det är väl det jag inte är nöjd med. Jag är inte nöjd med hur vi hanterar ett par frilägen som vi ger till dem. Annars är jag i stort sett nöjd faktiskt med matchen. Det var en otroligt svår spelarplan och att vi ändå skapar så mycket målchanser och spelar en hygglig fotboll på den plan så är jag ändå nöjd. Någon lagdel som du var speciellt nöjd med? Ja, jag tycker mittfältet både offensivt och defensivt gör det riktigt bra. Och att vi skapar så mycket chanser också på det svåra underlaget tycker jag är bra. Men framförallt mittfältet tycker jag gjorde bra. Ja, vi skapade som du sa en hel del målchanser. Vi fick inte in det här sista. Liksom. Vad ska vi göra för att lyckas hela vägen fram? Ja, vi måste nog in med bollen lite tidigare in i box. Vi vill gärna slå en och två passningar för mycket. Så att emellanåt lite rakare kombinerat med vårt kortpassningsspel. Men ibland lite rakare. Men det kändes ju helt klart som att planen var ju inte före för någon av lagen. Vi hade svårt att få till de här avslutande passningarna. Ja, så var det. Övriga resultat så långt? Är det något som är oväntat för dig? Nej, egentligen inte. Jag räknade med att det skulle vara väldigt jämnt och kanske något lag har tagit fullpoängare. Och som väntat så är det Jönköping än så länge. Då. Så att jag tycker att det ser nog ut som jag trodde innan. Mot Värnamo var ju faktiskt alla spelare tillgängliga förutom Hannes då, som var hemma och väntade barn. Och vi kan passa på att säga grattis till Hannes som har blivit pappa. Ja. Till en dotter. Till en dotter, ja, precis. Var det namn redan klart också, eller? Sally, lite Sally. Mm. Hur ser läget ut inför morgondagen? Ja, lite småskavanker, både Mellqvist och Gabbe, frågetecken. Så vi får se efter träningen idag hur det blir inför imorgon. Likaså Filip då, så att, lite skavanker har det blivit i veckan. Tittar vi då på högerbacksplatsen då som Alexander spelar sist. Hur tänker du där idag? Både Allan och Ahmed är högaktuella båda två. Så att fatta beslut inför matchen imorgon då såklart. Och den laguttagningen kommer att ske inte förrän matchdag som vi alltid gör. Mm. Träningsveckan då efter premiärmatchen, hur har den sett ut? En helt okej träningsvecka. Vi har varit inne i Uddevalla och tränat eftersom vår gräsplan inte är redo här än. Planen har varit den bästa tyvärr då, men en helt okej träningsvecka tycker jag och revanschlusten är stor. Vad är viktigast att förbättra nu sett efter premiärmatchen? Ja, givetvis rätta till det här med djupledsspelet som vi gick på ett par gånger mot Värnamo, men också att vi blir lite tydligare emellanåt och att få in bollen in i box lite tidigare. Vad tror du om Brommapojkarna i år? Hur starka är de? Ett ungt, hungrigt lag som jobbar hårt. Så kan man säga. Som vill trilla boll men också kan jobba med lite längre bollar. Så att de varierar rätt så kraftigt sitt spel. Hur tror du matchen kommer att se ut? Ja, jag tror nog att båda lagen vill ha taktpinnen och så kommer det nog se ut här ute också. Så att jag tror det kommer mycket energi till matchen sätter sig och innan den öppnar sig så tror jag det kommer mycket energi. Sen beror det på hur mycket det kommer regna här. Hur bra planen blir, men jag hoppas att den kan hålla. Det är en viktig match för båda lagen med tanke på premiärmatcherna. Båda står på noll poäng. Mm. Ja, nu har det ju bara gått en omgång. Så att, men det viktigaste nu är att vi reser oss och gör en bra insats igen efter förra matchen. Så att, får inte titta för mycket på poängen här i början, utan det viktigaste är att vi känner att vi får igång ett bra spel, både anfall och försvar. Inför Värnamo-matchen så avstod du från ett tips, Tor-Arne, men nu vill jag ha ett tips till Simon. Ja, 2-0 till oss. Lycka till! Tack!